Herra, Logitech. Nyt täällä on jättefint. Herra, pleikkari kapula. Se on lähtenä 33 cm. TV, CRT. Rikit fiin. Just Brasundan arkade. Ryyttää vähän härmin laptop. Denise Nypo. Så ja, sen ska vi starta här. Det är nu riktigt svårt att läsa där. Som ni kan se där. Men vi ska nyss starta det här. Alltså det är Marvel vs Capcom original arcade spel. Lite ljud. Och ljuden kommer nu från spelkaren där. Det är bara helt mono. Sådär. Capcom Presents.